till Fruängen. Och gör vad ni kan för att hålla avstånd mellan varandra för säkerhets skull. Dörrarna stängs. Det där var väl onödigt att sticka in käppen på det där viset. Men där stängs. Thank you.
يوم الشفدين يوم الشفدين Thank you.
Vad sa du? Jag får sätta karaktär. Thank you.
Nej, vad menar du inte?